en hjärtscreening i förra tisdagen. Och där så misstänkte man att det hade skett en förändring på en redan diagnostiserad förändring vad det gäller Nisses hjärtklaff. Och det föranledde då en extra undersökning som genomfördes under onsdagen. Och den visade på samma sak. Sen så har man tagit en hel del sån här second opinion som man säger med ett antal läkare och specialister i frågan. Och det skedde i helgen och utifrån det sen så rekommenderade läkarna och det tydligaste att någon elitfotbollskarriär inte var att tänka på och fortsätta med för Nisse. Vad tänkte du när du fick höra det? Och det är väldigt många saker som man tänker. Man tänker spontant att det är en förlust för AIK som på något sätt inte går att reparera. Utan vi kommer att få leva med en förlust, ett R, på ett sätt som gör väldigt ont. Det är en förlust förstås för Nisse, framförallt i hans sätt att liksom få avsluta någonting som har varit fantastiskt. Hans karriär är av bästa sort och bästa kaliber. Hans familj, såklart. Vad händer med dem? Vad går det för tankar genom huvudet? Och hur, liksom, hur stöttar vi dem i det här? Hur ser framtiden ut för Nisse, för AIK? En mängd olika tankar blir det som liksom direkt väcks. Och jag landade väl ganska fort i att konstatera att svar på det här, det kommer inte jag eller någon ha här och nu. Utan tiden måste också få verka. De här sakerna som kommer till en behöver på något sätt landa och sen så får vi ta fart gemensamt i det. I de olika frågorna i den takten som vi är redo att ta oss an det. Det enda jag vet är att vi kommer med en självklar plats nära Nisse finnas med på den här resan vart den än på något sätt tar väg. Du har ju värvat Nisse, du har varit med i hela resan, du har varit med personligen, om du reflekterar personligen. Ja, det är ju en när man är i det så är det kanske någonting som man tar lite för självklart, kan man känna så här i efterhand. Man inser inte riktigt hur stort hålet blir när man tar bort en sån här pjäs. Nisse har vid varje gång vi har på något sätt funderat över förlängning hit eller dit varit en självklar byggsten i ett truppbygge för att ta truppen vidare. AIK har varit fantastiskt med Nisse och utan Nisse lite mindre fantastiskt. Det är det vi har kommit fram till. Och så kommer det nog fortsätta vara under en period. På premiären, Allsvenskan, har ni redan nu bestämt att då blir det ett hyllande. Vad säger du om den matchen och den dagen? Ja, det är inte helt enkelt att på något sätt finna saker och ting som är självklart i det här. Men vi vill göra det på ett sätt som gör att Nisse får den kärlek och den respekten som han förtjänar. Och då tror vi att det är en fin arena och en fin dag att göra det på. Vi kommer vara många som är naturligt på plats och det finns någonting att sluta upp kring. Sen hur formerna ser ut och på vilket sätt det görs, det blir upp till var och en såklart att hitta sin form i det, och AIK fotboll ska givetvis också hitta en organiserad form för hur det kommer att se ut. Så det kommer att ske på lite olika sätt, men vi har i alla fall några veckor på oss och hitta ett bra upplägg.